Hej och välkomna till min nya video där vi ska köra en liten orange inspirerad ögonmakeup och se hur det slutar och sker. Vi vet inte hur det kommer sluta, vi vet inte om det kommer bli bra, men vi kör lite orange inspirerad och vi lär och märka se hur det slutar. Kommer det se ut med en orange blåtira? Det lär vi märka se också, men welcome, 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 welcome! Vi kommer börja den här paletten som kommer från Smash It Cosmetic. Liksom, den är orange och fin och har många orangea fina färger som vi kommer se här. Liksom, många orangea färger att välja mellan. Och vi kommer börja då med den här orangea färgen som ni ser här. För jag tycker den är väldigt nice och fin och den ska vi ta börja här vid creasen. Kör vi så här. Vi börjar sakta men säkert och bygger upp. Och då kommer vi börja vi först med närmast något sånt här resultatet. Liksom, jag vet inte riktigt vad det kallas. Liksom, jag kan inte vidde några delar alls. Jag är jättedålig på makeup-språk. Men då börjar jag med det här i alla fall. För sedan så ska vi fadea ut det lite grann med en annan orange. Och häng med. Och för att fadea ut denna så kommer vi ta denna orangea från den här paletten som är fortfarande samma palett. Fadear ut den så här så att den jämnar ut sig med den färgen du redan hade. Men att den ska bli mindre harsh linjen som du har. Och från samma palett så ska vi ta en lite mörkare färg så att vi ska få lite mer definition och lite mer djup i vår ögonskugga. Och den ska vi ta precis här bara för att skapa lite mer djup. Så då har vi börjat med att vi först har definierat vår utsida med en liten orange färg. Sedan så har vi gjort in lite mer definition och djup med lite mer mörkare brun färg. Och då är det dags för Align corner grejer. Alltså vi ska köra undersidan av ögat. Och då ska vi också bara ta en orange färg. Men liksom jag vet inte riktigt vad den sidan heter. Så vi ser undersidan av ögat. Linjen! Ni vet. Och till undersidan av linjen ska vi ta samma palett igen. Och den här orangea färgen för att få en fin och jämn symmetri. Och då är det bara att börja här där den slutar. Och vara så nära din naturliga lash line som möjligt. Och för att få lite mer definition just här vid vår innerkorner av ögat eller liksom vid den här vattenlinjen så kommer vi ta från samma palett eftersom att this is the Smashbox palett så liksom kommer vi använda Smash It och den här nyansen. Och sen verkligen håller dig vid din lash line för att verkligen jag kommer inte att ta på vattenlinjen men jag kommer precis ta där fransarna växer för att ge dem lite mer definition. Och så sista steget innan vi går ifrån den undre lashlinen så kommer vi använda en liten rustic metallic stick från Linda Hallberg som vi ska använda just på vattenlinjen. Och varför vi målar just på vattenlinjen det är bara för att vi får mer helhet för annars blir det som ett vitt öga, naturfärgad hy och sen så kommer ögonskuggan igen. Och liksom det blir lite så här, alltså det beror på vad man gillar för kontraster. Men ifall du använder vattenlinjen som din hjälpkraft och som ett verktyg till dig för att få en bättre ögonmakeup så kommer det att bli mer helhet. Som nu sa jag att tagit bort den här mellanhyn så nu smälter allting ihop mycket bättre. Och för att få lite inre glow till denna look så kommer vi använda den här paletten som är från Huda Beauty. Tycker den är jättenice och så kommer vi använda den här nyansen. Så liksom det är bara att du doppar din lilla borste. Dabbar till dig. Och sedan så kommer vi ta en liten dab här i mitten av en varför highlighter bara för att få den här extra bamen. Så vi börjar närma oss resultat. Vi har både skapat definition, vi har skapat färg, vi har skapat djup, vi har skapat allting, vi har tagit bort vattenlinjen och nu så ska vi ha vi har gjort en fransmarkering och fransmarkering där på att du tar en eyeliner precis till dina fransar går sen så att det inte kommer synas sen ifall du gör fransarna lite fel så kommer det då bli svart utav fransmarkeringen och då är det dags för mina värda kärnvänner att börja fransarna om det vet jag nog hur ni gör så då får ni inte se på. Så, och då är det bara att du väljer valfria fransar och sen glöm inte bort sen att ha ett litet lager eller lim på fransarna och låt dem svalna eller stena i cirka 30 sekunder innan de sitter fast för annars kommer de bli bara så, då har vi även fått på oss att fransar så vi börjar närma oss det slutgiltiga resultatet med att vi kan ju inte endast ha ett orange ögonskugga och tomma läppar. Så, nope på den. Och vi kan inte ha helt tomma läppar så jag säger nope till den så istället så kör vi lite mamma från Colourpop som är ett lipgloss, nej som är ett liquid lipstick. Så vi liksom bara för att ge lite samhörighet både där och där. And let's some Vogue! Ja, men det var allting för idag. Hoppas att ni gillade denna sminkvideo. Och om ni gillade den så får ni gärna trycka på tummen upp eller kommentera eller följa video eller gör vad ni annars vill. Annars kan ni se på någon annan video här eller prenumerera här eller se någon annan video här nere någonstans. Så hoppas att ni får en jättefin dag. Tack för att ni ville följa med. Och puss och kram så hoppas att ni har en jättefin fortsatt kväll, dag, natt, morgon, vad ni än kollar. Så hörs vi sen. Puss och kram!